och lärarna för Örebro Sportklubb. Vi har matat igen nummer 4, Mamma Svitslå! Och back nummer 82, Hyrjana Bonne! Och 5, Per Johansson! Nummer 7, Magnus Kyle Kyle! Nummer 17, Alejandro Medoya! Och 8, Marcus Asplad! Nummer 19, Mikael Arnegren! Nummer 20, Samuel Hura! Nummer 25, Gordon Gershi! 29, Valerio Huara! Sist men inte minst, nummer 33, Rudy Hurukara! Så här blir jag på med att man är så glömt att man inte vill ha stå sig så att man ska. Jag vill inte att man ska stå här. Under 12 minuter så tar det på spåret.